är 26 tum lång. Välväxt med de rätta kroppspropositionerna. Möjligen är huvudet något för stort. Håret är inte mörkt som alla andra mäns utan rödaktig och mitt ansikte är hårlöst. Jag sitter för tillfället i en tråkig fängelsehåla med bojor runt mina handleder. Men vill ni veta hur jag hamnade här? Vi tar det från början. Allt börjar med att min mor sålde mig som nyfödd eftersom att jag var en dvärg. Det slutade med att fursten köpte mig och jag skulle bli hans högra hand. Jag var väldigt viktig för fursten och var till och med i ringen och fria till sin förstinna. De gifte sig och efter ett år blev förstinnan gravid. Själv är jag inte säker på att ungen är förstens då förstinnan flera gånger varit otrogen. Det är bara jag som vet och under tiden har mitt hat för förstinnan bara växt. Barnet föddes och döptes Angelica. Angelica var klängig och jobbig då hon såg på mig som hennes leksak. Vilket gjorde att jag hatade henne som jag hatade förstinnan. Ett krig bröt ut och försten tog med sina män ut i strid. Jag själv fick följa med men inte strida på grund av min storlek. Jag marscherade genom torget och ingen verkade ens veta att det var krig. Ständigt dagdrömde jag om att få följa med ut i kriget. Jag ville ut och döda. Så småningom förklarades det fred och försten blev in till fredsfest. Jag får då uppdraget att förgifta fienderna och en som faller död av giftet är förstinnans älskare, Ricardo. Efter att vi dödade fiendens ledare blev kriget ut igen. Men denna gång var det pesten som avslutade det. Männen bara föll. Och dog man inte av fienden så dog man av pesten. Jag ber om största möjliga tystnad. Pesten har härjat i snart 2 veckor. Våra män har stupat en efter en. Och med glädje kan jag nu berätta att kriget är över. Efter kriget går allt bara utför. Förstinnan blir deprimerad för Ricardos död och jag själv är arg över att kriget är slut. Angelica som har blivit större och större hade på senare tid skaffat sig en hemlig älskare. Giovanni, som tillhörde förstens fiender. En kväll när jag var trött på den fördömda älskaren gick jag till försten för att berätta. Det slutade med att första gick in och halsade Giovanni i sängkammaren när han och Angelica låg och sov. Angelica ville inte leva kvar på denna jord utan sin älskare. Så hon gick och dränkte sig själv i floden. Efter att Angelica hittat stöd i floden hamnade förstinnan i djup depression. Hon anklagade sig själv för dotterns död och det hjälpte inte att jag också gjorde det. Förstinnans depression gjorde att hon inte tog hand om sig själv och hon spenderade all sin tid inne på sitt sovrum. Det slutade med att hon till slut somnade in. Och därför sitter jag här. Försten ansåg att det var mitt fel att förstinnan Angelica dog. Men det gör inte så mycket, för jag är övertygad om att jag snart kommer få tillbaka min tjänst. För ingen furste klarar sig utan sin dvärg. Hur mycket ska du ha för en gång? Massor. Vad fan ska jag säga? Jag ska med detta tal utbringa... Du får göra om det där! Okej, tagning... Ja. Tagning 1. Oskar, du är fortfarande med i bild.